go first. Why? 5 seconds, I'm here. But what you'll say before they go in or bubbly trap out? Yeah, bubbly trap out, they must spam a sea of bombs. We can leg it this. Come down. Come on, go on east side. Okay, we're gonna go by east side. Come east side, come east side, come east side. Come out, come out, come out, come out. Allah Akbar. Okay, come out. Allah Akbar. West. Okay, come west now, come west, come west. Avadam, keep going, north west, keep Avadam west. Good, now we're chasing them. Avadam. Ava in middle of them, Ava in middle of them. Go in. Keep Ava in your wing. Don't take single targets until it's too late. Keep rushing them. Anovix, north. Keep Ava, Anovix next to me. Parain, he just UE'd. Parain, next to me. Good. Take him. Emons, para. Guys, para Emons. Come to okay, stop. Take him. North. Take him. We got Amon. Take Amon. Para Emons. Emons, good job. Take him now. Take him. Don't let him out. Hey, potatim. Take him now. Take him. Potatim. Good. Next. Potatim. Squeeze. Potatim. Listen, take your Freebird next to me. Para, he's Emos, they're just spamming UEs. Para Emos, they're just spamming UEs. He's here. No, we still got him. Keep Para Emos. We still got him. Emos, shut up. Take Freebird. Heal me. Okay, now next. South. Ildonir. Come south. Fuck. Come south, take Ildonir. Do you see him? Chukaru, next to me. Chukaru. Can you take targets? Come to me. Super ghost stick. To the east. Can you come to me? I'm standing still. I'm gonna let 20 people stand still. Hey, come to me. Come to me now. Put me. Go to see you. Avan me. I push him. Take six. Southwest, 1, 2, 3. Southwest. Six. Put me. Good. Next, where's team? Where are you? Passage. Box to me, now I'm next to the passage. There you come from behind, yeah. Where are you? Come to me. Next to you, but nobody else. Take Ildonir, they're coming. I'm after him. Come to me, take Ildonir, I'm after him. Ildonir is the commander, we got him trapped. Northeast of passage. They're running, take Avena after. Take Ildonir, then take Avena. Good, northeast, they're running. Come on, shut the fuck up and stay with me. Take Anibal. East of passage. Take Anibal. Push him, Rafa. Yeah, I'm trying. People go to see. Take Sajkins. Take Redzo. Wait, Anibal. Take Anibal. They're rushing without those people. Take Anibal. Come to me. Hey, bless it. I don't have bless. Okay, there's Sajkin. Parain. Play with M-walls and paras. Don't SD. Move, Sam. Push away the people. Push him southeast. 1, 2, 3, Pablox. Take him now. Perfect job. Take Rafa after, east of him. Rafa. Watch out, UEs. Flash 3. Hey, no. Get into city. Get into city. We'll fight city. Get into city. Come. Not really. Actually, you know what? Go towards minus. It's only retards just trying to stop us behind Bless. Go to minus. Fucking Elpro. Go in, Aki. Why do we always split in open? Akta på dig, Katmat. Go to minus, shut up. Akta, Aki. Use the door. Go to minus. Vänta, vad gör ni? Gå in! This guy is handballing. Can we kill them? Go to minus, Eva, now. We're like 20 in Bless now, so you're kill not many. The people that are in Bless. I mean, we are 20, our team in Bless. It's free to come to Bless. Kill whoever's blocking.
Yes, come. Minus, can we kill this? Stay here, we're there. Yeah, huh. Oh. Can we kill this guy? What feels? Do I have more people coming to minus? Det är Vibro här. Det är motståndarna. You can't know. You can't know, so we need to go to defense. We can't count. We are only 10, what the fuck? Listen, everyone buy this flash. Listen, people. Emol here. Emol here. Let me lose PC and I will stay and block this one score. I will hold it and we'll exit later. Hold Emol's. Kill this guy now. Why don't we kill them in bless? Yeah. Emol and come down. Everyone buy your bless. Kill this guy now. No, bro. No, Yusuf right there. Emol and Isen come here, okay? To be honest, Tim, there's no point. Look, he says kill. Come to this. Waste. Clean the monsters. I'll stay down here. Clean the monsters and Emol and then come to the defense. How many are you in Blastic? Like 20. Wait, vilken defense? Why vilken defense back back in box då? We got this fucking unlimited with us. Va? Where did everyone in Blastic go? Nej, det var ingen. Stay in Stadia. Don't load out to push your strip on you. Everyone stay until we can. Do not load out. Jag tror de är rädda för att gå in här. Nej, det är Emol. Det är moving off. Han är ju spots då. I see Klina, they're exceeding you. Don't take 15, it's not fucking people shooting 30. What do you wanna do then? They are in minus. Why shouldn't yeah, we kill are in, yeah, we are in minus, you can kill the guy in less. Okay. Okay, let's do it. No, oh, it's fucking Elper, it's a fucking level 130. We had Hannibal. Elper och en Gandalf. Okej, okay, jag har tappat. Ni kan... De har pushat in. Till defen. Ja, men kom till defen då kanske gör en rushback sen. What's the plan? No. Oh, what else is there? My water bar come on, see you. Hey, come up, guy. Come up. Släppa in här, eller? Gå söder, gå söder, gå söder. Nej. Hey, vi har tillräckligt med just... Kom upp, keep them on east, keep them on east. Ska vi gå bakåt? Vänta, håll dem on. Can we get to it now? If the mag was... You have to wave a shit, don't so this game... Don't actually try to push me, just get a spot us. Move Navaja, let him try to push me. Men alltså, Naja måste stå kvar, annars kommer vi inte kunna göra något. Vad sa du? Vad kommer en magvåld här? Gör det inte det uppenbart. Men du ska slå sig av ju. Va? Ja, men vi kan inte nå från de magvålda på min spot. Josef, gå norra för det. Don't pump him yet. Ni ska inte pumpa han, han ska ju försöka pusha mig. Sen tar jag bara spotten. Kan en till dryd gå norra och se av mig? Kan en dryd gå norra? Soulfire. Yeah. No, listen. You need to spirit surround the hole as well. If he pushes me, which we want him to do, so he doesn't get into the stack. So, step out of the stack. What are you doing, speak on it? Okay. Why are you asking? I will let him push me west, and I will push him so feather. Fast, okay? You ready? I will have him trapped there. So there. Kan nog clean shot mig. What the fuck? Mais aqui, hein? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Du är kanske. Ja, de kan bara clean shot mig. No, shut up. Jag ska gå över. Ta bort blomman. Nej. Filan? Ta bort blomman sa för mig. En par filan inte du, mannen. Nu ska jag hila människor. Genomflytta på sig det höger då. Gå nog för stämpa. Du hila bättre. Gå ner och upp. Someone please. Ta spot is. Alltså jag tror han kommer clean shot upp i huvudet. Stå sådär. Jag tror han faktiskt. Don't remove the flowers of west of me då. Why you remove the flowers of west? Det är inte bra. Vi sa ju dock south west om dig. Nej, jag sa west. Nej, så. Då är du där. Backa, ja. Det de vill inte. Ja, han kanske går in om han backar själv. Mm, de vet ju att de kan one-hit dig, så varför ska de pusha?
Dave tror du från kan inte vara hitta han där, vi tror inte. Jo, ja, vi kan inte komma från Karpet. Tror du det? Nej, okay. Ja. Okej, okay, okej, okay. Pusha Fred också. Vi borde wave. Gå i selfish. Gå i selfish. Ska du ta upp blommorna? Gud, Abba. Pusha Fred, jag håller i spara. Fred, du pushar, jag håller i spara. Pusha, jag håller i spara. Ta spot. Please, stay still on the south side. Ja, ni måste stå still sen. Pusha. Pusha Fred, hela tiden. Jag går. Okej. Pumpa. Rör inte er. Akta ögonen. Josef, du kan backa. Backa, ett, två, tre. Spalken. Back, Josef. Okej, pumpy. Gå vänster, Josef och pumpa. Han kan nå dig. Vågar. Våga. Du når dig ifrån, Josef. Han ska försöka pusha. Han kommer dö nu. Hämpa 15, vi kan lämna honom, det är lugnt. Ja, skit i han. Backa en selfish. Stå din gamla spot, står vi så här. Vänster. Ja, första gången de har typ 50 push vid två tider. Det är Alex som är inne på Redzer. Horbarnet bara skriker spamma av oss och det är fucking tråkigt, de är 10 fler och ska spamma av oss och det är. Kolla oss en jävla waste. Creeper from the stack, hold of us all the way east. Waste them. Vi är så här. Vi borde inte visa power, vi har inte visat power än, så vi har ganska bra power. Håll på hem och läsa. Stå nere alla ni förutom Reeds. Waste and supplies. När de pushar in så gör vi samma sak igen. Ja, förlåt inte in. Styr dem. Ja, jag menar det. Han kommer på ekon tror jag. Han låg inte i. De kommer försöka komma igen och säga. Hello, can you stay down? So you don't waste supplies? Because I don't want to hear later. Oh, I have no manas. Let the Reeds stay up. Jag har inga manas nu. Vad får du köpa? Då steppar du in i fighten. Jag är lite illa för dig. Nixot ständ... twist. Vi kan väl sänka Rudy om man kommer på ekon, va? Ja då. Let's put it. Okej, okej. Rudy, hej! Ta spot den. Men då kan jag ta M-Mona där. Jag kan ta M-Mona. M-Mona bak också. Bara från Rudy take spot. Gift it back. Det är ju en akta. Alla spammar inte om vita. Manna med lite. Mannan. Okej, ta spots in. Jag kommer backa. Ni ser att de ska backa. Det är också vi kan sänka den där i Monskvarit. Sen när vi vill, vi kan alltid X-logga. Vi har lång väg där nere och M-logga. Jag kan inte X-logga. Alltså vi har bättre power här än vi... Bara kan inte X-logga. Dag skit. Va? Man kan väl missa X-logga där inne? Mark, snackar du om? Det var någon som sa att man inte kunde göra det. Någon sa till det. Har du inte begått? X-logga inte snaskigt där en gång. Jag blev X-logga där nere. Vadå? Vi kan också hoppa in i X-logga inte du vid Sand King någon gång? Långt inne? Eller var du någon annan? Jo, jag X-loggade långt inne. Man kan visst X-logga. Eller inte, jag vet inte, i bossen jag X-loggade i. X-logga, varje gång vi ska sneaka i Sand King eller någon ska göra det, de X-loggade. Är du dumma i huvudet eller? Fucking if you blew enough. Så Fred, vad säger du ens? Ja, vad har ni då? Jag borde ha någon, jag är trött. Jag vill gå och lägga mig på 4 timmar sen. Hur är det, vi kom in. Den spotten norr om mig borde någon av er stå på. Var kan inte med gå där? Jag var nog gå in då. Fred, jag ska gå in. Gå, take spot. You had one job. SD, you had one job then. You maybe get the Magor, if you're lucky. Jag ska sätta den. Jag ska komma på ekon nu. Try to get the ammo, take the spot också. Vi kan ammo bakom ekon också, take the spot. Det är klart. Be ready now, we'll push Rudy. I think we can get him in UE or... If we push him in the corner, he can't get healed. Listen. If we push him on Pusher's corner, he cannot get healed. Understand? If we push him northwest, so north no one can do anything to him. No, vem then it's risky. Then you need to leave the stack and pump it. If we push him south and ammo west of me,
you know? But now they can't heal you. They can't heal you. They have EK of their own here. Can you go west, Papik? I really want to punch your face. Hey, go back. We need to push him in that fucking corner southwest. And just keep him with us. Vad jävla? One south. Good, vänta. Fuck. Listen, jag ska lägga it en... It must be teamwork. Yousef, du går på south sidan. Nu på south sidan, Yousef. Ember, Zat, Freddy, don't move. Whatever you do, don't move. Ooh. It's okay. Okay. Rött hopp. Jag vet inte. Kan man put sulfur or just normal fire on Russia southwest and the south. Things. Xot, don't get pushed. 8. They got pretty much. Emma. Okay, listen. Push on Zat southwest. Xot, don't get pushed. Destroy will trash yourself. Everyone trash Xot. Everyone trash on Xot. Is Dick Sumber meanwhile? Is Dick Sumber? Zat push on. Is Dick Sumber? They're away. Hallå? Men vad fan, jag höll den ju. Vad fick du sedan? Min kuk höll du i. Pumpsumber. Han har lämnat den här botten. Alltså, öppna honom. Jag tror jag inte har nu. Fucking vadå, så mån om nu så händer inget. Pumpsumber. Put flowers off me. Pumpsumber. I'll go no fish now. Follow me. Pumpsumber. Put a flower behind the seat. Abba east. Abba east. Abba east. 1, 2, 3. Abba east. Abba east. Abba east. Abba east. I'll go no fish now. Abba east. Abba east. De har försökt pusha Zatte så jag kommer gå no fish. Abba east. Abba den east, abba den east, abba den east, abba east, abba east, abba east, heal me, heal me, abba east, no, abba east on 3, 1, 2, 3, hold it, now they cannot abba and they cannot do anything, just abba east now, abba east. Vi dödar knighten snart. Alltså kan vi pusha Sumi northwest? Kan ni abba east och hålla käften? Jag vill inte riskera att teamet ska dö för att ni vill sänka knighten. Ava East, när de backar, tar jag spotten så pushar vi Rudy South och dödar dem. Ava East nu. Ja. Listen, Ava East on 3. 1, 2, 3. Hold it now, hold it. Ja, don't pick Sumir, Ava. Ja. Om Sate går norr och du pushar Sumir nordväst. Jag vill inte få in fler, det är riskabelt eftersom vi inte har så mycket power. Nej, det är sant. Vi kan pusha, men det är risk alltså. Om ja, just det, det är du som måste... Ja, just det. Yes, we are the corpus. No one of you, listen, no one of you will need to mana if you abba, because they cannot abba. If you abba east, they need to pot each other. And Xumir. Abba, abba, abba. This is good, this is good. I'm gonna go north east now, follow me. We can... Mana Xot, why are you not mana? Mana Xot. Listen, he's dying. Keep on, keep on, keep on, keep on, keep on, he's dying. Mana Xot. Mana Xot, cool. Mana Xot, next attack. Okay, listen, Zatte, Zatte, Tobba Blom under dig, jag ska pusha mig northwest. Follow me in everyone, du är ditt textbot, vi kan fixa mer. Du ska gå norr på 3, Tobba Blom under dig och gå norr på 3. 1, 2, 3. Textbot! Hey, I'm dying. Gå igen. Man är selfish, man är selfish, man är selfish. 1, 2, 3. Textbot, textummer, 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 ställ dig, textummer. Pump summer. Please don't stay for me, can't get pushed. Pump summer, don't get pushed. Pump, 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 I'm gonna go north east. Pump, sooner. Pump, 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 pump. They cannot have enough. Pump, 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 pump. Pump, sooner. Pump, sooner. Mana Xot, why you are not without mana? Xot. Oh my god. Speak, Xot. Please, if you die, we all dead. 1, 2, 3. Därför jag sa till dig, Yousef, du skulle stå där spotten. Han var en Anovic spot. Pump, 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 sooner, so they cannot have enough. They will hit him if you... Pump, sooner. Watch out, stack. Yousef. Pump Xumir, Xumir, Xumir. Pump Xumir, so they cannot fucking Ava. Anyone have now I can take my spot. Oh, I'm far, where's on me? We have no one up, everyone is down, where is can you pump Xumir? Hey, they... Pump Xumir, so they cannot Ava. Pump Xumir, they can make a team from behind the boxer. They're all here. Yeah, they pump, at least. Yeah, he's like, dying. Let's go, dying. Keep. He's dying. He's dying. He's dying. Fucking dick. Hey, Empa, you're doing Gru. Xot, make your summon. Make your Thunder Giants. Make your summons. Empa and Xot, make your summons. Pump, pump. Vad räknar han egentligen? Xumir on 3, clean combo. 1, 2, 3. Hold it. Hold it. Now they cannot have a. Now they cannot have a because we have good power on him.
Hey, I took 100 ultimates. They threw ultimates on them. I took it. 100 ultimates. Ge mig, ge mig. Jag har ingen mask. Jag har 50. Kom, switchkins, switchkins. Var är du? Jag satt med. Satt på ett corner. 1, 2, 3. Pump switchkins. Tack. Good. Redzer, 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 redzer. Listen, I'll push this off. Push it. More back on freaks off. 1, 2, 3. Not. Back. Oh, net. Oh my god, not you! Push it. Oh my god. Vad fan. Pump redzer. Oh my god. Sue me, sue me. Ta den här spotten. Let's go. Someone... Empa, round 3. Vad är ni i round 3? Pump redzer. Take the spot, I'll push him. It's okay. Jag tar tanke på något. Pump redzer, so they cannot... I'll try to push him. Okay, take him. This is good. I am on the inside them. Pump. But come up, hey, ska vi pusha honom south? Yeah, come up. Nej, ska vi. Yeah, let's ta bort blommor, André, selfish. Men är du säker på det? Bra. Nej. Pump him. They can't ava. Pump him, they won't be able to ava in as well. Don't attack Alex. Mycket tror jag är cool. Han potter, han är kör och han potter sig själv. Use the stone skins. Det är ju sätt du tog cool på. Hey. Don't give me push, don't let me get pushed. Lägg blommor. I'm putting flowers, I'm putting flowers. Keep pumping. Can you give me Estes again? Go for fun. Var är du? Under... Bakom dig, 1-3, under trädet. Vi måste parsla, det är inget så fint. Nej, vi måste pumpa. Det ligger kvar, 20 stycken. Manaxot. Alltså, vi har inga Estes. Manaxot, en pump redzer. Vi kommer dö, vi parsla. Nej, vi kommer dö så här. Vi kommer dö så här också. Pump him. Yeah, Mask can take the naked box team, but he's not responding. Listen, they can only SD and there is SD in me. Can you pump this red zone? Pump red zone, all three. 1, 2, 3. And hold it. Spell combo, guys. Spell. Hold it. Don't skin it. Hold it. Var med på att ta stormskis under honom alltså. Hoka täckning. Hold it. Yeah, just take it on the stack. You don't need to stay on the stack, you can move. No first button. Okay, he's done. Good. We got Rudy trapped. Stay like this. Listen. Now we got the... Okay, we're coming. We're gonna parcel himself. Listen, Xot, move back south on 3. Move flower under you. Move back southwest. 1, 2, 3. Okay. Listen, selfish Xot, go west on 3. Selfish, remove flower under you. Move down there, yeah, destroy field, and move back on 3 west. 1, 2, 3. Okay, amen. It's okay. Yusuf, go north. We need to take this ammo spot. Nej, han får inte komma in alltså. Vi måste... Fredde går söder. Ja, precis. Gå så. Ja, det... Gå så, Fredde. Ja, jag är på väg. I gave them already. I have zero mana stans. Take spot again. Alltså, push någon Sior, så kan inte han bli healad från höger. Okej, men då får inte en på oss att det blir pushed. Okej, bli inte pushed. Det är problemet. Nej, men han är ekos, det ligger blå. Oh my god. Nice. Hoppa i stacken och pusha han, bra jobbat. Need to rope him now. Aktivu kom. Just rope him, it's fine. Sabot. Rope him, move from the stack, Pushero, you fucking idiot, jump. Push on. Magola. Emola. Rope and push him. Navaja, kan du gå ner och pumpa ner eller något? Är du järn där, Navaja? Ja, han lider av någonting, tror jag. Fan, bro! Empa! He's not even on the stack, he's not on the spot. So go and push him down if something. Push him down and trap him. Stop! Push him. As soon as he jumps up, just rope. Can you stop roping so I can... Push him. Yusuf, now go east and push him southeast. Damn. Push on. Repa, surround down there. Ah. Surround him down so he can only stay on the stack. And then hope and push him. As soon as you see him upstairs, just push. Yeah. As soon as you see him upstairs, just spam the rope. Bot move. Down. Go down. Go anywhere, man. You move? No. Ni får inte bli pushed, Empa. Push on north, Jesse. Push on north, Jesse. Push up my spot, eller? Emma, vänster. Emma, vänster. Push up my spot, då? Nej, push on north, Jesse. Sen tar du spot som har satt. Det är bättre än något east, tror jag. Det är last sviket med. Glöm inte. Okej, satt ett uppe under dig. Push on north east. 1, 2, 3. Kutta då. Move. Rope on. Rope on now, push. Jag är fan en mål. Han är hela tiden.
Ropa hela tiden när jag målar den. Stand the north, Josef. Push on och stand the north. Vi kanske borde göra en UV-kombo, ja, det är han inte med på. Remove the flowerin bara. Varför ska ni pusha på? Pusha som skist och sen... Pusha på mig. Pusha och så ta spotten av Josef. Okej, okay. Håll push nu i hörnan på honom. Ropa han då? Empa, du kan ju ropa, så... Ropa. Pushar Josef. Pusha söder nu, Naya. Ja, ni gästis. Behöver... Var det folk? Vi behöver Navaja folk. Navaja och Empa bara ropa. Navaja och Empa bara ropa. Guys, come up. We need people here. Jag går upp så. Pushing east and take the spots. Give 5 east the under stack, please. Take all the spots. Ja, yes, it's almost a spot. Nah, man. Okej, okay, vi ska pusha honom. Vänta. Okej. Okay. Jag dog nästan. Vad gör du? Vi pushar till Freddy spot. Freddy, gå norrväst på satte spot så får du blunda en drej. Du ser inte greta norr om dig om det också. Packa på 3, vänta. Vänta, vänta. Alltså, snabbt, jag har inte 100 månader. 1, 2, 3. Jag sa disintegrator. Jag gjorde ju det. Ta spot. Du får inte låta en mål där, då är han död. Då är du död. Ja, jag vet. Gå in. Nu. Push on och så gå in. Josef, gå in och fist. Push on och så gå in. Don't waste Estes until you count him. Ja, jag har Estes brutal waste. Okej, okay, good. He's perfect. Magrull for COD. It's okay, I got it. Push him off now. Josef, spamma norr. Push him off. Good. Good. Flower, nu går du räkna. Räkna. SD. No, just SD. 2, 3. Oh, oh, Tech is behind. Tech is behind, so... I don't have SDs. Give out this. Yeah, fort. We'll try UV combo. I got 20, I can give who don't come. Keep on, yeah, man. If you go black rooms, give it out first. Keep on as well. Put SD in and I'll burst by my alpha. SD in more free. 1, 2, 3. Då borde UA innan de börjar av. Okej, Chiponi, go west. Go west. Vänta bra, skulle jag jämna mig. Go south west, go west. Ja. Akta. Okej. Akta, Sunfish. Vi är bakom, så du vet. Vi är bakom. Kan ni gå norr? South, gå norr. Norrväja, gå norr, så vi kan UA. Keep the hands. Tack, du själv alltså. Lugnt, så kan vi inte. Vad jäkla stället, bro. Kan du göra därifrån, Chiponi? Don't run the mess. Do not run the mess, we need to count him. Hey, make all this shit, that's what you shit. Wait. Freddy, make rubies, use it, make your tongue. Yeah, I made it already. Rest in volcanic fucking firement och shit. Du måste ju en måla runt alltså. Volcan testes, så ni kan inte räkna SD kombo. Jag har 10, de dödar sin egen. Jag har 10 manas. Oh. Vi får nog skynda på lite. Okej, okay. You are free. 1, 2, 3. Ah, ja, men du skojar. Okej, SD är free. 1, 2, 3, just hold it. You can use spells on him as well. Okej, okay, listen, don't SD. Use Exodus Frigo. Exodus Frigo combo on free. Potempa. Kill the crab. Exodus Frigo on free. 1, 2, 3. Hold Frigos for now. Hold Exodus Frigo for now. Kill the broad crab. Kill the broad crab. Shit. Ah, jag kommer dö snart för jag har inga manas. Jag potade. Potempa. Jag har 20 manas. En månaderna jävla skit. Listen, this is what we do. Shh. Listen, this is what we do. Inte pusha. Bra, shibon. This is what we do. Put flowers around Empa. No. Put flowers around Empa. Around Freddy. Buy supplies now, buy coins. There will swap this. Place this, we keep him inside there. And we resupply everyone there. Jag tror vi kan nu UV-combo om vi lägger ut hård i epox och sånt innan. Ja, yeah, det tror jag också. En UV-combo till, sen köper vi supplies. Ja, vi måste. Put Empa, släs inte dina egna manus. En måla bakom nu, idé. De är 2 gånger. Okej, okay, nu kan vi UV-combo. Put crit på hans utåri shit. Gör den. Okej, så you on free. 1, 2, 3. Next box. Okay, listen. Keep in trap now. Listen. Keep in trap. Keep in trap. We're gonna make you. We're gonna resupply. Yeah, resupply. Resupply on that. Resupply downstairs. Resupply downstairs. Ni måste hjälpa mig måla ni andra. Hallå, Simon. Hjälp oss. Ni måste måla drida. Resupply. Jag har 10 manas. Papik, why were you down on this fucking? 10. Har du 10 manas? Why didn't you tell us to mana you?
I have four manas. You didn't say shit. You didn't say, you muted me. You didn't say to Potion, did you recall? I said shut up before when it was stressful. Okej, buy supplies även with coins now. Hjälp mig. Kan du testa UV-kombo en gång till eller jag kan mana den jävla. Men köp supplies nu, jag har bara en minut pizza till er. We can just try again UV-kombo, I got mana now. No, buy supplies now, we have 1 minute busy. Can you 3-wall instead of magwalling? I don't have any 3-walls there. Men då kommer de av er ju, buy mana. Där då. Ja, den där. Gör du! Nej, det är lugnt. Nej, pot mig som, jag åker mana. Ja, 4, jag också. Låt mig hila han, alltså. Jag har 150 månader kvar. Potta mig själv. Men potta Josef. Jag hilar Sjorma. Nej, jag hilar, alltså jag kan nog också. Ja. Jag behöver lite ammo snart. Supply full base downstairs. Det är mycket mana här. SDs, magic walls, manas, everything. Supply full. Du som har tangent, kan du attackera bloodcrabs eller? Med din jävla tangent. Jag vågar inte. Men jag går på 3, 1, 2, 3. Men om jag högerklickar på marken, då går gubben dit. Va? Det ska man skulle göra. Ja, om du vänsterklickar. Nej, jag högerklickar också. Nej. Jo. För det första, gubben kan aldrig högerklicka en gång inte framför dig. Du måste högerklicka 2. Det är sant, jag kan också lägga min growbist egentligen, så bara kan vi sätta dem 3 runt där. Står de bara? Ja, du är fan död alltså. Okay, wait, don't move, don't change. Everyone supply. Jag har full mana, jag har full. Kill blood. Döda Josef. Nej, vi kan låta den vara där inne, eller? Nej. Kill it. Okej. Okay. Annars källa. Ge mig magic walls under mig. Magic walls under mig. Den här Micke kommer aldrig pusha mig. Under aldrig tre, hela ett, mitt så, liv. Tre. Man pushar mig, jag quipper. I will have it. Nu kan vi pusha Thunder Giant. Push min Thunder Giant. Vänta. Nej. Batman. Mana Empire. Did you buy Estes? Don't fucking ST him. Don't ST him random. Save the Estes. Who are fucking ST him? Mana mig lite. Stop his team. Bombi, can you remove the flower? Listen. Did you supply Estes everything? I almost supply some. Patrick, why are you still alone? You were fucking dancers. I'm fucking 15. I can't buy. Oh no. Hey, no. Come down, Miners. Take spots now, Quapbox, go. Selfish. Yeah, take it. Selfish. Mm-hmm. Remove the flower southeast of you. Thank you. Drop the Thunder Giant to the east, like that. Yeah, 1 square meter east. But not now. When they mug, will then move back. If they do. Jävlar, nu hör den här fit knighten. I don't know how long I got from Rodder. Kill the blood crabs. Nu potta mig lite. Har inte du Tama alltså? Kan inte döda dig. Kan döda mig? Jag pottar dig bro. Kan de västra mig? Det kan de inte va? Tack för det. Det räcker, räcker. Jag kan köra utan du Tama. De kan bara avvara sig. Nej, han kan krita dig kanske. Och så kan de avvara för dig. Ja, jag kan inte köra mitt ammo. Hej, ska vi byta en på min Chipongi? Jag manar på 3. Är du med en på? Nu håller jag is nu Chipongi. Navaja hålls av is. 1, 2, 3. Bra. Bra. Stå där. Helvete, kunde han ta min svårt. Det var det sjukaste. Lägg blomma, ny blomma. Bra. Då har du plötsligt. Däckar de wasted dem där uppe. Och de här idioterna wasted sina manas på summons. Hey, how much cap? Vi pushar dem. How much cap is this 250 SDs? How long PC were from my Almighty Summer? Shouldn't you have lost already? Bra, Sam. Jag måste lägga mig blommor här. Trap a tangent, lyssna. Trap a tangent north. På din spot där du är nu slagit. Jävlar. Lägg blommor runt den. Illa. Alltså, döda blockar, vi wastear för mycket när eller? Ja, jag försöker. Men, en måla. Så, lägg blommor selfish runt tangenten. Så kommer det att röra sig. De kommer ju via Sigurd, de kommer ju via nu. Kan de? Med det de har? Nej, det tror jag inte. De kanske Abba, jag måste ha ut dem. Han vill titta med dem supplying. Så, jag är klar supplyad nu. Visa inte supplying.
Takutonos. Nej, patta du måste ta min spot. Nej, vänta, nu är det risky. Han kommer vara redo på det. Ja, vad jag kan potta mig eller? Mera. Ska jag någon komma upp? Vill någon komma upp? Yes. Tack. Hey, jag kan ju lägga... I lost PZ. Okej, bye first. Man är Josef och så undrar man är. Jag har följt. Okej. Okay. Nej, jag satt och pottade mig. Jag har 3000 mana. Han är healen också. Han måste... Siri måste vara full, Fredrik. Ja, men jag ser han nu. Han är inte på full. Det måste vara en målvän sen. Okej, listen. Only one to combo him. Okej, okay, on three. Just one to combo him and hold once. One, two, three. Hold the ones. Who you with? Bomb. I said one to combo. Ikke snubbe bro. Wait for his you. Everyone got SD still, right? Everyone got SD? Yeah. Let's try SD combo. SD combo. One. Give Yusuf SD still. That's all the one SD. You can't. Jag får 10 stycken under Najan. Jag har 8 också. Under Najan på 10, 1, 2, 3. Under Najan igen. Under Najan på 3 igen. Hey, 1, 2, 3. Okej, okay. Jag hittar SD-3. 1, 2, 3. SD. Kutta. Nej. De attackerar han ju. SD. Du är ju fel kanal då, din jävla chobb. Nej! Pott mig. Pott Fredde Håk. Var är ni måna? Sio. Pott Fredde Håk. Pott Fredde, let's try fokus. Hej. 3k mana, 4k mana, 4k mana. Vänta. Jag har 0 mana. 6k mana. 2k mana. Pott Josef. Jag kan inte göra det längre, maybe. Renew ammo behind me, before I make you keep on the knee. I can throw more, I throw VC, throw Fox, throw Sun, everything. Ja, okej. Jag har gått mana. Wait, renew the ammo. Renew ammo behind me. Yeah, we got it. 1, 2, 3. Alltså, vad helvete det är. Did everyone Yui? Okej, listen. Ja, pot me. Fredde needs to respawn, go like this. Shiponya will go down, Fredde goes over, Zatte hold east, Xot, everyone hold east on 3. Super good one. 1, 2, 3. Good. Yusuf needs to play as well. Mana Yusuf. Yusuf, they had a swap of food from the swap. Ja, jag vet. Det är supply Estes också, du måste supply allt. Nej, don't move! Det är det som har klarat den på. Är det blom under nu än på? Ja, jag la egen. How many pushes do you think you... Can someone rope up some flowers from below? Vad är Josef? Vår ni flowers? Under en på. You need to see him when they're away. I only had one då. Cut. Josef, hur är du på honom? This is how we can get Yusuf out. Fuck, it's risky. Vänta, kan vi... Hallå? Kan jag klara en UV-kombo till? Jag lägger full medic, ringar och grejer. Ja, jag också. Vänta. Alltså, du har inte... Låt Freddes upp. Vi ska få ut dig. Jag vet hur vi ska få ut dig. Men vad jag måste hålla höger. En på höger, du sa, när en av den släpper. Men jag ska se till när vi ska komma till. Zatte, håll också salt east. Salt kan somebody put Torrepox on him så jag kan lose? Kan vi göra det samtidigt som du räknar ST-combo, så att det inte blir obvious? Yeah, exactly. Listen, we do like this. Let this ammo's behind me, be free. SD, listen, this is what we're gonna do. Navaya, on the SD, you're gonna hold east, Empa east. Zata hold southeast, Xot hold east. Everyone hold east and Yusuf will go south, okay? On three. SD in the same time. 1, 2, 3. Yusuf in retard. Jag kan inte gå. Jag försökte. Again. Herregud. Hur uppmanar Josef? Halva. Vi kan inte igen på 3, on 3. Ditt antigen kommer backstabba dig. Men det är Magwood nu. Ja, nu igen. Push the antigen så fast, please. Vad var ju nu? Put flower. Så, Shiponya, håll höger. Okej, listen, this is what we're gonna do. Navaya hold east, Empa hold east, hey, hold south east, Shiponya hold south east, okay, everyone. And Yusuf goes south, on three. Everyone hold. Wait. Hold it, Navaya. East, hold east, Navaya. One, two, three. Go. Supply
full supplies, is this everything, and then we'll be just gonna hold the zoo until that. Hey, there are blood. Oh, yeah, Andy. Blood crab. Then I kill him, I waste it's not dollars in the models. No, but we'll take it on push up before so on. Mycket behöver det. Då kommer vi komma och se. Ja, jag vet inte. Jag måste se hur mycket allting kostar. Jag healar Zeon hela tiden, grabbar. Det är det enda sättet de kommer döda dig, alltså. Stå typ på Eren. Jag potter dig hellre, alltså. Tills vi får den här idioten här inne. Vi tar dem lite. Nu kommer de. Jag behöver 25 coins, alltså. Är det man var ju? Nej, ta och döda den här skiten. Ja, vad fan trodde du? Det tycker jag var power ändå. Ja. Jag gillar mig fullt, please. Aj. We need to do it quick. Wait, everyone supplies this and we're gonna easy kill it. Oh, hejla. Uff, det är bara en tidsfråga. Men de wastear sig själva, så det är det. Deck wastear de där uppe ju. De wastear sig själva, till slut blir det en dubbelmacka. Jag kunde köpte 250 manas. Men Estes då? Har du mer? Ja, och Estes. Jag har inga coins, jag har 2 coins. Jag har inga coins. Jag kan inte köpa. Har du köpt Yusuf? Nej, jag kommer bara kunna köpa lite med. Someone heal. Can you send Yusuf 25 coins, please? Pick. Can you send them? You have like 8k. Jag skickar en shredder då. Ja men, put, Empire, jag är Tory Fox på Rudy igen då. Jag skickar 5, hur mycket behöver du? Shredder. Jag behöver 63. Jag skickar 75. I send you. Thank you. Service for now, you need to use his potions. Akta, akta ut. Nej, on free, 1, 2, 3, hold. He has no potions maybe. Han har. Jag har 15. No. Wait, don't waste this, don't waste this. Let's throw the Yusuf supply. Kolla din soulfire, Yusuf. Ja, han har min soulfire fortfarande. Empa, jag vill Tory Fox på honom. Lägg soulfire på honom. Någon där uppe. Ja, jag lägger. Är det någon som har oss, eller? Lyssna, nästa gång. Vi är hemma runt Southwest. Om Zappen, Navaja, Chiponia får inte Tante James på honom. Och vi är hemma överallt så är det 3 stycken som kommer slå skitvårt. Vi gör det sen. Vi måste tajma alla engels. När Yusuf kommer upp. Nej. Ready, Navaja, Zat and Chiponia to make your summons. 200 summons when I tell you guys. Not yet. And we can just try UV him when he is on that HP, you see? We can just fucking rush at him now. No, not yet. Yeah. We have 2 people supplying monsters. Yeah, sorry, we see. Meanwhile. It's wasting ult to this. Eller har du Ering? Ering? Ja. Ja, det är 2 stycken. Jag har ingen kvar. En till. Jag har bara 2 minuter. Tack. Ja, jag har 3 stycken. Där, en till i brand new. Tack, tack, tack. Han är fortfarande solfärg. Jag la ju fan. Jag tror att det är Torivis. Kanske, ja. Så som MS putter Tore Wison in. Hur går det med supplies? Ja, ni måste skynda er alltså. Wasted, fan redan drivits på 50. De har nog wasted mer av sina supplies. Jag är 500 månads nu. Vad är det? 500. Nej, du... Ta spot. Nu måste du göra han, gå ut Josef. Räkna hur du kommer på honom. Kom upp. Fort. Josef, hey, eller det går någon. Pump red sword. Låt dem inte ta defen, fighta på. Take red sword. Ta spot. Take red sword. Ja, pop mig. Selfish. Jag har noll manat. Ja, vi dör. Pot Fredde. Hey, sidestepat så gick en pot Fredde with 3. Sidestepat så gick en pot Fredde with 3. Hello. Jävla brindeds. Ja, nej, man. Okej, håll cyklan upp. ST cyklan upp. Upp och ner. One go out from stack, God, also this from stack, and back. Good. Keep red sword. Yeah, we can kill Anubis. Take red sword. Oh, he's dying. He's on HP, hey. Good job. Guys. Take spot. Fill in, try to roll. Maybe he will combo? No, he's keeping, keep him. On three, stop. One. Okay, good. Anubis. Hey, don't get pushed now. To the, put flower and put them all again. On his Anubis. Hey. Push him.
En mål, Anubix. De kommer ju mala varandra, eller vet du? Jag vet. Don't push Navaja. We should push Kallan. Don't push, put forward. Hey, Fredde. Vi pushar Kallan. Everyone spam and wall on hold. Håll vi kan komma runt. Pot Fredde. Hey, you wanna UV combo this? No, never mind. Nej. Ah, I'm sorry. I'm full mana, it's fine. This Anubix is probably not going down like this. Hey. Just be ready to ammo east. I think they're gonna move back. Hey, you stop. Can't stop popping me. We're gonna combo Anvix. Stop SD. On three. One. Stop. One. Two. Three. Keep popping me. Hold I'm going down. Put a flower south of the stack. Back. Push. Go. Yeah, wave. Den är på Uvia, fuck it. Oh, put the flower there! Good. Jag kommer Uvia, den är på Uvia. Hey, I will take the spot actually. Or... No, that's risky. Nej, nej, nej. Well, guys, when he's on HP, Uvi. When he's on HP. Oh, fuck. Escape on him. Pop den igen. De kommer försöka pusha dig också då. They're gonna try to push you, Freda. Yeah, like this. I'm ready with flower. I'm gonna follow you on the attack. Hey, new combo on him. Stop. On three. Stop. One, two, three. Hold that. It's good. I don't think he can tank this. Just keep hot for that all the time. He's stone skinny as fuck. He probably don't have so much money. Navaja, Brosfield Unrim, and just be ready to... hey, they're gonna push now, we're ready to ammo. Ready to ammo? Keep SD. En. Nah, they're gonna try to push me. They're gonna try to push me, because this... Hey, be ready now, be ready to ammo. No. Ammo. Keep. Yeah. Hey, no. Fuck you. Hey, Rudy, stop. Now we... Yeah. SD combo, wait. SD. Yeah, SD. One, two, three. Hold it. Yeah, when you set console. Can someone put Utori Mort? This? Put this... Wait. Put all this new shit again. Put Utori whatever... Hey, ammo. Good. Let's SD again on three. Stop. On three. One, two... Three. Hold it, just. Thing is, I think they are pushing, you know, from behind. Hey, I'm walla nu den här fittungen. Hey, stopp. Hey, dog ni, för de alla kommer upp till. Hey, puff. Just S-team. Hey, Yubi, can't Yubi, fast. Yeah, Yubi, on three. One, two, three. Good. Fittunge. Only got chop. Yeah, to go down. So fix spots. Put down flowers again. Hold the M-wall on Anvik spot. Hold it. You gonna take spot? Yeah. Wait, pump, puff. I will hold the M-wall on this Anvik spot. Wave, so keep on waving. Try to paralyze. Yeah, come. Okay, stay down. You're gonna die for sure, guys. You're gonna die. Probably. Spam magwas now. On Anorix. Hey, paralyze Anorix, eller den här fittungen. Hey, hold it, vi kommer. Inne, we're in. We need to hold it. Yes. Kom inne. It's fine, vi dödade två per. Okay, we're in. They're all gonna die now. What do you need? Hey, ta attack på dem. I got 15 from him. I need and, some some flowers. Do we got some flowers like downstairs or somewhere that I can take? Hey, can we go in? Wait, I'm gonna take this flower. No, we should just stand. He said just to stay. Just stay. Yeah, but we need to push a bit to push them up so we can hold them peace. So people in the here, don't push more east.
Vi är precis höger om deras stack. Vi kommer they can't lose, Fredde. Det är en minum mage där. Ja, jag vet. Håll dem till sättet. Nej. Vi måste anvara. Okej, Fredde. Jag målar norra, jag målar södra. Okay. Ja. Nej, nej, nej. No, no. På, där i spotten. Ja, ah, fuck. Hej, jag runder mig. Alltså, om vi pushar och bara går som en box så kommer vi inte dö. Jag målar så... Fredde, jag målar på minomagen. Eller på den där högra om kroppen. Ja, det är arbetet. What the fuck? Många tror det är de här. Nej, jag har inte stark. Fan, de kommer... Ska vi gå in, eller? Ja, jag är sugen på att göra det. Ja, yeah, I should go east, really. Ja, yeah, let's see. Josef, so we can mark them. Is everyone both surprised? Follow me now. Jag är Avas. It's fine, jag är Avas. How many are there? Listen, we're not gonna go out. We're just gonna be able to mark them. Go one east now. Go one east and Emol east in this two square. Kom. Emol east in this. Låt dem inte breaka, vi är precis... Good, jag kommer på rekryston. Josef, försäljare, get to stack. Josef, in i stacken. We're above their stack. Don't let them into the defense. They're desperate. Hey, just move back one. Our don't team let them into the defense. Depone, sign, step up. Go back one. Boom. Good. Hey, spotting selfish. Oh. Selfish. It's good. Our team is to the east. We got fucking good power, guys, with 10 people. Yeah, but we don't need to risk them getting in here. We can just hold. My god, they got fucked. Ja, det var ju på det där lilla berömda håret alltså, men nu... Ja, vad fan vad fint håret alltså. Jag har 8 stonskins kvar. Det gått krytt, men det är ju i det. And they don't have this imbuement or even. Och de kommer bara hålla en mål. Så att jag tror vi ska ut i alla fall, alltså ett steg och försöka pusha noll. Ja, okej. Okay. Håll... Hej, Fredde, du håller... Okej, okay, fuck. Fredde, håll Emol söder om fontänen. Ja, oh, fuck. Oj. Nej, jag softar lite nu då. Vänt. Oh. Han bajsnödig. Vem är bajsnödig? Hej, Fredde, spamma en målen söder om Drowell. Ja, oh, fuck it. Det är risk att gå ut där, det är det. Jag tror att vi måste ett steg högre, alltså. Ja, jag tror det här har slagit av. Hej, du lagt this. Som druid, tree wall in front of me. And Fredde, du håller en målen nord. Nej, Siglina måste göra, what the fuck? Yeah, our team is there now. Hey, gå in. Nu kan jag gå. Drag everyone till vannkällan. Wait. Aki, block the north. Aki, block the north. Det kommer ut också. Wave their stacks. Wave it. Josef, ni tar dem nere, vi tar dem upp. Låt dem in i bättren. Låt dem inte in i bättren. Set the move, I can push them. Okej, on three. 1, 2, 3. Pump. Wave the stack. Stacks. Wave the stack up and down. Hey, don't back in too hard. Sock, come north east one. Den och det är 2 square meters. Up the jerk, north of the stack. Maxen on 3. 1, 2, 3. Don't focus on. Listen, wait stack instead. Don't focus on one. Så att det kommer ett steg höger. Oha, vad sätter vi att komma? Jag ska kunna skjuta stacken alltså. They die. You should use SD, maybe. Okej, SD then. SD the stack. Don't focus on puff, SD the stack. Oh, medic. SD the stack. Ja. Precis. Åh, han har växt. Die, bitch! Ja, då. Die, 3 kokoex på en kille. Åh, jävlar. Kill everyone. Max, dreads are dead. Everyone is dead. Bye. Everyone dreads are dead, or he logged out? He died. Everyone died? Right? You checked everyone? Yeah. Check. Yeah, no one wanted to the first. Nice. You